Hej, jag heter Dennis. Jag är en och min lilla gris är trasig. Titta. Ja. Jag visar att den trasig nu. Kan inte se. Titta, titta. Min lilla gris är trasig. Jag saknar dig, gris. Dö inte. Min lilla gris. Min lilla gris. Jag vill ha dig. Jag kommer inte glömma dig. En dag. En till hon så där gris från jula. En dag. En dag. Wow.